Ja, men vi har inte kommit, eller jag vet inte vad det by the rush. Oj, jävlar. Där har en jewel, tror jag. Nej, det var en topas. Men lätt. Chancered. Oj, jävlar. I don't think so. Kan man nog vinna. Holy shit. Nej, jag bara, alltså fan vad mycket people, men de bara smälter. Jag fattar inte riktigt vad. Ser ut som att vi kommer superdö och så bara dör de istället. It's weird. Ouch. Ja, ah, här är någon bitch. Någon boss. Oj, oh, jävlar. What the fuck är det där? Turquoise. Det kanske är någon sockgrej, eller? Alltså, den där turkosa sakerna du plockar upp. Ja, ah, okej. Okay. Men det är en grej du sockar, eller? Jo, jo. Mm. Ska vi keep going? Ja, vi ska hitåt. Det är bara att kolla kartan. You coming? Whatever. Nej, du, alltså du går ju åt helt fel håll. Kolla på kartan, dude. What the fuck are you doing? Jaha, men vad fan du. Jag slänger upp en TP. God damn. Aha. Jaha, okej. Okay, yeah. Let's keep going då. Catacombs level 2. Ah, just det, här finns en VP. Vi går och hämtar den. Åh, oh, jävlar. Probably, yes. wouldn't surprise me, yes. How are we, VPN? Ja, det kanske är du som gör att de smälter då, för det. Ja. Yeah. Yeah. De kanske inte ville stray too much liksom från the original. När då? Ja.
Alltså menar på den här modden eller vad då? Yep, let's do it. Oops, too late. Oh, jävla, what the fuck är det här? What the fuck är det här? What the fuck? Oh my god, hela min armé blev slaktad. Alltså. Ja, just det. Fuck, sorry. Vänta, shit. Jävla vad hon spränger. Nu, jag gjorde den. Kommer du, eller? Oh shit, vänta. Okej. Okay. Var fan är hon? Where the fuck she at? Ah, bo, hela min armé dör. Ah, där är hon. Oh my god. Min armé bara smälter alltså. Nej. Vart fan är hon? Där uppe. Nice. Rain death upon her, alltså. Yep. Nej. Kan inte. Jo, men det är det. De har ändrat some shit for sure. God damn, alltså min armé smälte. Jesus. Jag åkte hem. Oh shit, dude, jag har en fett bra sköld till dig. Fast den... Oh jävlar, kan hon ha på sig nu? 400 i defense. Okej, okay, jag kommer ge dig lite crap som du förmodligen, om du inte kan lägga det på dig själv så kan du lägga det på, vänta, vad står det här? Okej, okay. Ja, okej, okay, jag hade inte så mycket amazing shit, men jag slänger ut lite crap i alla fall. Den här skölden måste du take. Den här kanske du kan ha på dig. Den här gothic plate, den kanske du kan lägga på, vad heter det, din chick. Jag slängde ut typ en sköld, några grejer där i staden. Det är bara att picka dem upp. Alltså skölden kan jag använda, men jag har typ en annan, så... Alltså den är inte bättre, men skitsamma. Jag tänkte bättre om du kommer vara liksom in the heat of the battle. Nej, inte. Jag tror inte hon kan använda sköld. Jajamän. Men ja, det är kanske lika bra. Alltså, jag menar, du kommer ändå säkert få en till Merc i Act 2, så... You know, här då. Jag fattar inte hur fan kombinar man grejer i det här spelet. Aha, man lägger bara två. Okej, så två stycken, vad heter det, typ topas till exempel, gör en sån här flawless. Och sen två flawless blir en perfect. Så man behöver inte ens ha tre, alltså.
Oj. Ja, jag ska bara transmuta allt det här skitet jag hör här. Så mycket som jag kan så jag inte behöver du eller. Vad sa du nu? Du försvann för mig. Jag förstår inte riktigt. Jaha, alltså jag tror inte det finns. I alla fall, alltså av de recipes jag minns så är det inte så, liksom. Cool. Ja, kan väl sticka till akt 2 då kanske. Tre vadå? Ja, precis. Jag sticker till akt 2 då. Det är samma good old videos, men man ser hur crappy de är. Så säga, low resolution shit. Ja, de var crazy cool. Jag tittar lite. Jag orkar inte. Ja, precis. Yeah. That's how it goes, bro. Ja, vi har så här redan Roger Cuban som man när man pratar med honom så bara you have quite a treasure there. Ja, nu är frågan om man ska hire en sån här. Jaha, fast vänta, ja, de har ju helt ändrat skills och skit, ja. Exemplar, shapeshifter, fighter mage. Ja, okej. Jag kanske lika gärna kan spara min tjej så länge. I don't know. Vad har hon annars? Sporeshot, Vindicate, Pew Pew Pew, Homing Novashot. Ja, så jag fattar inte vad. Hur gör man med de här jävla orbsen och skiten? Ja, vad står det? Allowed runes. Ja, vi får försöka lista ut sen vad fan det där är till för. Alltså. Ja. We got lots to do. Oj, fan, jag har två skill levels jag inte ens har spenderat.
Vad gör den där? Enemies near target minion are weaker to physical damage. Och vad gör den där? Cast explosive fireballs at nearby enemies. Eller... Ut kanske lika bra. Men jag kör på vad du tycker är kul, alltså. Okej, jag behövde inte ens ta de där sakerna. Ah, too late now. Fuck it. Let's just keep going. True that. Jo. Det är typ Blizzard-skillen, liksom. Helt, you may not pass. Fan, jag funderar på om jag ska göra en sån här level 2... Alltså om jag ska hyra en level 2, vad heter det, eller akt 2 mercenary istället för. Jo, så då är det bra, alltså om du ska göra det, plocka in alla grejer som hon har på sig först, så kan du ju liksom använda på nytt vissa av grejerna. Men ja, jag kan väl kanske lika gärna spara ett tag. Ja, men alltså om du köper en ny så är det ju samma level som du är nu, liksom, så det är inte så här, you know. Ja, så om du köper typ en ny nu så är du liksom, du är redan, you know, up there. Fast jag vet inte om det helt var så om man typ köpte i Hell eller fan det var. Alltså jag var ju tvungen med min Army Lancer tidigare, så var det ju så här, det bästa var ju att köpa en mercenary från Normal. För det är så här, deras skills ändrade ju om du gick från Normal till Nightmare till Hell liksom. Och Hell. Så då var det så här, jag var tvungen att levla honom från normal för att få honom med rätt aura liksom, som funkade för mig. Auran var typ så här might aura liksom, för att, ja, alltså mer damage liksom. Men obviously de här skillsen de här jävlarna får är helt annorlunda. I don't know. Ja, men till exempel alltså den här tjejen, hon har ju massa grejer som jag tror inte hon hade förut, liksom. Ja, men om du trycker O så ser du några av skillsen där. För mig står det så här, Spore Shot level 3, Vindicate level 4, Pew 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 level 3, Homing Nosh, I don't fucking know, men den törska, den heter Pew Pew Pew. Not even joking. Check the stream.
Jag började inte streama från början tyvärr, men i alla fall Andariel är där i streamen. Ja. Det borde vara ljud. Det brukar ta typ till imorgon eller någonting. Det brukar inte gå så supersnabbt liksom. Decent liksom. Ja. 10% to summon minion life, det är ju fan bra. Vad sa du? Inte i det här gamet, nej. Alltså jag började göra en gubbe igår, single player. Så jag testade några av de första skillsen liksom. Sen vart jag såhär, men fuck it, jag vill inte spela de här bullshit skillsen, jag kör bara min army liksom. Och så bestämde jag mig bara för det nu och så har jag bara pumpat såhär army-relaterade grejer. Så att säga, armyn blir starkare och all that jazz. Så nästa, alltså en längre fram så är det såhär, de får typ minus 10 physical resistance, vilket är bra, så kan de smasha dem och så. Ja, chance to avoid damage och bla bla bla. Fast det här verkar ju vara min defense då. Ja, skitsamma. Det finns en massa skills här, jag inte ens har sett vad de gör tyvärr, men man kanske bara kan skilla om sig någon gång och se hur de ser ut i alla fall. Men jag fattar inte de här. Coolt. Så på level 90 så kommer jag kunna typ såhär summona någon jävla mega mega dude liksom. Jag kan summon demons with an aura of infernal power eller sacrifice a part of your army to resurrect the ultimate skeletal warlord, Veil King. Låter ju skithäftigt. Evoke Rathmas avatar on Sanctuary, empowering necromancers, minions and combat power. Ja, oh, fan, det kommer att vara tasty, men det är level 90 liksom. Vad sa du? Ja, men alltså jag tror inte. Jag tror allt det här är bara tänkt mer på skoj liksom. Du såg ju det fucking. Alltså Andariel när vi mötte där, det så, alltså, det var ju bara kaos. Jag såg inte jack shit liksom. Det var bara verkligen så här. Jag kollade upp så här till vänster. Hela min armé bara smälte på så här 2 sekunder. Jag bara, okej, okay, what do we do liksom? Nice. Ja, så nu har du kört unholy route eller vad det är? Ja, okej. Cool dude. Ah, ja, okej. I'm gonna save and exit. Så får man hoppas att den här gubben är kvar till nästa gång. I hope so. För, alltså, jag vet, jag ska försöka logga in. Nej, men för sist hade jag så här problem med att logga in liksom. Jag ska bara se om jag kan logga in. Ja, okej, he's there. Right, cool. Let's hope he's still there to marry.